afton, mina kära vänner och övriga bekantar, tänkte jag säga. Men ja, ni vet vad jag menar. För er som inte har varit här tidigare, så jag som är Mike och alla andra som har varit här tidigare vet sannoliken vad det är dags för nu. Eller vet ni inte förresten. För det första kan jag börja berätta att det är torsdag kväll idag. Gissa vem som plankar jobbet imorgon. Hörrni, det är dags för en välkommen fram till Örebroöl är det. Och Naturens husparkering är det. Vi finns små parkeringsfickor här så att säga gör det. Och de är ganska förnämliga för här där vi står så är vi 4 husbilar nu som står här faktiskt. Och det är gratis i 24 timmar. Och vad passar då bättre än att fira det med en komma fram till Örebroöl? Eller komma fram till Örebrobubbel? Det är någon som poppar kork bredvid här. Hur som helst, kul att ses igen och kul faktiskt alla som tittade på våran video om våra nya husbil där vi numera sitter och har det gött. Vi funderar på vad som händer helgen då eftersom vi har plankat en dag på jobbet. Ja, dels bara för att vi kan och sen så ska vi faktiskt åka till Karlstad och gå på vinmässa var det va? Vin och delimässan i Karlstad. Och sen så tror jag det blir även ett besök i Kristinehamn har vi beslutat oss för. Vi får se vad det blir av det. Det blir som det blir, vet du. Skål på er och välkomna. Skål, Röring. Skål. Och skål alla nytillkomna också. Det har kommit massor med nya folk som tycker om att titta på det här också. Som inte känner igen tutandet från Jonas. Nej, ni som är nya i alla fall. Och det här tutandet är vår lilla Luna som låter. Hon har en liten pipleksak sak som hon tuggar frenetiskt på. Hur som helst, vi tar och njuter av den här komma framölen och sen så tar vi och tar lite kväll. Här tänkte vi att vi ska sitta och chilla lite en stund här och sen så är det nog dags att hoppa upp i sängen tror jag. Så vi gör så här att tack för att ni hittar hit igen hörni, så ses vi imorgon bitti tror jag. Ja, god morgon på er och välkomna tillbaka tänkte jag säga, men hoppas ni har sovit gott för det har vi gjort. Vi har sovit som kungar här i Örebro och utanför Naturens hus precis. Naturligtvis ett flygplan samtidigt men så kan det vara. Vi har sovit gött här och man sover precis in till Svartdom, kan det vara det? Kanske, inte en aning. En liten åliknande sak i alla fall. Men man sover gött här gör man faktiskt. Och det har varit lugnt och stilla och vi har ju som sagt haft sällskap av en Hymer och en Rapido. Och sen så stod en kabel bakom er att göra. Man är på inte vända er om för ni är inte kvar här när ni ser det här i och för sig. Så att jag är på ett annat ställe och förmodligen ni också. Vi ska väl ta och fortsätta våran resa idag då och det är fredag. Fan vad gött. Det känns otroligt lyxigt att vara ledig en extra dag på helgen faktiskt. Man kan komma ut och göra lite andra saker också. Lite längre saker förhoppningsvis. Så att, vet ni vad jag tror att jag gör? Jag tror att vi gör så här som vi brukar göra faktiskt. Att vi tar och går in och packar ihop bilen och tar en kopp kaffe. Och sen så tar vi och sticker vidare till något annat ställe va? Det tycker jag nog låter som en riktigt hygglig plan faktiskt. Så att... sådär. Ursäkta mig, jag har inte kommit igång riktigt på morgonen här. Jag har precis varit ute och gått med vovarna också så att de har fått sitt. Och det är lite tråkigt den här årstiden för det är ju väldigt smetigt ute där. Men så får det vara. Då är det inte kul att vara hundägare heller faktiskt. Men så får det också vara. Men... ja, faciliteter då? Nej. Man får stå här i 24 timmar får man göra det där man får. Det finns dock en som tunna där borta gör det. Det är det som finns. Och som vanligt när man står så här så gäller det att sköta sig. Inget skräpa ner och inget håller på att bösa runt. Men det gör ni ju inte, det vet jag. Ni är ju skötsamma människor naturligtvis. Som jag är. Men vart är vi då? Ja, jag gör så här. Jag slänger ner en liten länk här nere. Vi tar den här nere. Ja, ni fattar punkten. Ja. Poängen. Vi hörs lite senare. Vi går in och packar ihop det här tror jag faktiskt. Så ska vi ta och diskutera en annan sak idag också ska vi göra. Men vi kommer till den lite senare gör vi. Nu är jag kaffesugen. Vi ses. Så när det visar sig att jag hade fel i alla fall. Det är ingen å här. Det är inte, definitivt inte Svartgång för den ligger precis bakom här. Men en liten sjö här är det. Med en liten badsjö. Ja, varken mer eller mindre. Men en liten strand och en liten gräsyta man kan ligga och götta sig på under sommarhalvåret. Kommer inte ske idag så ni kan vara lugna. Ja men gött. Jag tror det är riktigt fint under sommaren. Jag misstänker att det är väldigt populärt ställe förmodligen misstänker jag. Eftersom det ligger så pass centralt i Örebro. För Örebro stad ligger bara över tränar här borta gör det faktiskt. Så att det är inte jättelångt ifrån stan här inte. Och är ni intresserade av beachvolleyboll så har de även en plan. Hur ska vi se? Där borta har de en beachvolleybollplan.
Beach Brothers heter de i alla fall. Men som sagt, vi har fått oss lite kaffe och vi har städat ur husbilen lite. Det är lite nackdel när man har hundar och det ser ut som det gör ute just nu. De drar in en faslig massa bös. Och då har vi ett litet knep faktiskt som vi gör när vi städar våran husbil när vi utåker så här då. Att hålla rent på golvet, för det är lite trevligt här. Jag har sån här baby wipes, heter de på engelska. Jag vet faktiskt inte vad de heter på torktraser. Man har inte barn i alla fall då. Ja, när de är små. Torka snoriga munnar och... Eller slämmiga munnar tänkte jag säga, men ni förstår vad jag menar. Gnuggar av golvet med dem så här. Så blir golvet rent och snyggt och det är skonsamt för golvet dessutom. Och ja, enkelt och smidigt sätt att hålla rent på golvet i husbilen. Så här är det. Jag lägger en liten bild här uppe, gör jag. Så kan ni titta på dem. Vi har dem och använder dem väldigt mycket till just golvet framförallt. Funkar fantastiskt bra att göra dem. Jag tvättade husbilen igår, gjorde jag innan jag åkte från jobbet, men... meningsfullt, verkligen. Ja. Hej, nu tar vi och drar vidare, hörni. Håll i hatten. Välkomna tillbaka, hörni. Och välkommen till Karlstad. Och jag kan berätta en hemlighet. Att solen lyser inte alltid i Karlstad i alla fall. Det kan jag berätta. Just nu regnar det en del. Gör det. Inte mycket, så det borde väl ha till kanske. Men det regnar en del i alla fall. Så att solen är i Karlstad. Nej, det tror vi inte på. Hur som helst, det är dags för en komma fram öl till Karlstad, mina vänner. Gött är det. Vi står på Sävedalsgatan, tror jag det heter, va? Heter det, va? Sävegatan. Sävegatan, där man har gjort väldigt fint. Man har delat av en del av parkeringsplatsen här till att bli en liten ställplats. Och det är gratis att stå här. Men vill du ha el så får man använda Easy Park eller Parkster. Och då tror jag det kostar 50 kronor per dygn, tror jag det var. Kan varit. Ja, så kan man plugga i el. Finns elstolpar, så att det är bara att plugga in. Vilket vi passade på att göra. Spara lite på gasol och vi måste testa också, se hur det funkar. Ladda upp batterierna. Men schysst i alla fall. Bra och ordningsamt och rejäla platser med lite mellanrum så man inte står in på varandra naturligtvis. Och sen senare så ska vi gå bort och prova lite vin där borta i CCC-huset, heter det? Ja, 3C. 3C, ja. Ja, CCC. Ja. Vinprovning och delmässa, typ. Hur som helst, vi har ju varit lite, ja, jag berättade igår att vi hade smittit lite tidigare från jobbet och skippade fredagen. Och det gjorde vi tack vare att Eva pluggar normalt sett på fredagar, men så har hon varit lite sjuk här i veckan och haft lite... magsjuka kan man säga. Det kan man säga. Ja. Och då måste man vara hemma från jobbet i 48 timmar. Så att då, och den 48:e timmen är idag. Så att vi tog oss med att ha lite sjukstuga i husbilen än så länge. Men nu är hon frisk, tror jag. Ja, min 48:e timme faller av här. Den faller av i eftermiddag. Ja. Men som sagt, Karlstad. Sävegatan, kom ihåg den, för jag tyckte det var fint där och det är inte jättelångt i stan. Det är väl en 20-25 minuters promenad skulle jag uppskatta det till, inte själva Karlstad City. Men det finns en busshållplats precis utanför, så vi tänker, vi har provat bussar här förut, det är ju jättesmidigt. Så vi pratar om att ta bussen om det fortsätter regna. Eller en taxi. Går då precis utanför fronten här på husbilen i stort sett är busstationen. Superduper. Nej, men vi tar väl och njuter av de här och sen så ska jag göra mig själv lite nyttofull och redigera lite film, tänkte jag. Det är dags för det också. Och jag pluggar. Knatter, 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 knatter. Dagis pluggeri, med andra ord. Det heter förskola. Ja, okej då. Ja. Eva är dagis mamma. Oj, den syntes. Vi tar och gör lite nytta här så länge, så hörs vi lite senare när vi tar oss bort till vinmässan om det inte skulle hända någonting annat spännande här så länge. Så vadå? Vet inte. Det kanske kommer en svartbjörn gående här utanför. Det vet man inte i Karlstad. Nej, man vet ju inte det i Karlstad. För kiven. Nej, det är fel stopp. Nej, fel stopp. Nej, vi avbryter här nu för nu känner jag att det här spårar ut. Jaha, springtrut till bussen. Oväntat, men så är det ibland. Vi är med bussen och vi befinner oss inne i centrala Karlstad nu. Och jag är på väg till Vin- och Delemässan här i stan. Ja, ni undrar, hon är med också. Så
ni kan slappna av. Jag har inte lämnat henne ensam i husbilen. Nej. Som sagt var, Sola i Karlstad, den lyser fortfarande med sin frånvaro kan jag säga. Men för att det här var ett riktigt jäkla rövarväder, rent ut sagt är det. Fast det regnar inte jättemycket. Nej, fast det är inte jättemysigt heller. Nej, men de har ju hotat med någon Otto. Ja, men det kanske kommer. Otto kanske kommer lite senare ikväll, men jag tror. Ja, när det ska hem sen. Ja, kanske skulle veva ner stödbena på husbilen för säkerhets skull. Det ger sig nog. Vi såg ganska bra där nere på Sävergatan faktiskt. Så att, gött. Lite vattendränkt med parken bakom där vi gick med hundarna. Men ja, det kan man ju förstå. För jag tror att det har regnat en hel del här. Nej, nu går vi och kollar in lite vin och lite deli. Ja, så får vi. Välkommen till Karlstad Vin och Deli. En Irish Stout från MJ's bryggeri här i Karlstad. Så att, ta och låt oss smaka lite då. Den här var en god vagen. Och det var ju helt och någonting också att dricka. Vad är det du dricker, Eva? Bubbel. Oväntat med bubbel, va? Bla, bla, bla. Fantastiskt trevligt det här faktiskt. Man får gå runt och prova lite. Naturligtvis får man köpa dryckesbiljetter som vanligt när man är på provning så här. Men ja, lite kul. De har lite mat och lite mest dricka ser ut som. Och lite delikatesser naturligtvis. Så att, vi går väl och spana vidare, hörni. Vi har en annan. Väska. Ja, det är så. Ja, det är precis vad du kan behöva. I den här värmen som är. Ja, verkligen. Fan, jag tror jag skulle ta på mig en liten tröja, men det vart ju en stor. Här inne var det varmt i alla fall. Ja, det är varmare än varmast. Hallå! Vad önskas? En kräppa. Typ av bockgörs. En stor stark fast lite mer. Någonting mer som händer än bara. Än bara. God morgon ifrån ett soligt Karlstad. Det verkar som att jag får äta upp mina ord från mina syrliga kommentarer igår angående att idag lyser solen i Karlstad däremot gör det. Och jag är kraftigt överexponerad där, men det lever med. Och så här ser ju själva ställplatsen ut då. Och hur ska vi se, vad är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 platser tror jag där. Kanske 10, jag vet inte. Och som sagt va, den längst bort där känner ni igen. Med det här laget, Micke och Patrik. Som dök upp här igår efter att de hade varit iväg på lite andra äventyr. Så hörde de ju talas om att vi var i Karlstad. Eller vi pratade med dem i telefon i alla fall. Och undrade vad de skulle göra idag. Att vi tänkte att vi skulle sticka ut och hitta på någonting annat. Men
Här var de upptagna tydligen var de, så att vi får hitta på något själva. Men ja, fantastisk trevlig kväll igår faktiskt. Vinprovningen och det här, eller vin- och delemässan, var helt okej var den. Tycker kanske lite dyraste laget i och för sig. Med tanke på att man får betala, dels får man betala 300 kronor i entré. Och sen så får man ju också köpa dryckesbiljetter då. Och i stort sett så kostar allting som är lite finare 40 kronor då. Och man får ju dyrare, ju mindre smakprov får man. Så det kan jag tycka är lite synd faktiskt det här. För att. Men det plockade på faktiskt. När vi kom igår så stod det bara två husbilar här tror jag när vi kom. Och nu är det nog nästan till fullt i alla fall tror jag. Det är en plats bakom med Mikko Patrik. Jag vet inte, det kanske inte står någon där. Men det är svårt att se för de gömmer sig bakom honom förmodligen i så fall. Men vi vet alla vad det är dags för nu. Lite kaffe i magen och lite frukost va, tar vi. Så att vi tar väl och chillar in. Nice åka husbil har ni. Det är riktigt nice åka husbil. Det är förgyldigat mycket bort. Ja, men det var lite skoj faktiskt. Och Sola i Karlstad kom fram också. Ja, men vad hade de 2 timmar hit eller? Nej, 2 mil. Ja. Inte 2 timmar, det visste var 2 timmar. Mm. Men 2 mil. Jo, lite så. Det var inte mer rätt att de kom. Man var väl lite nyfikna förstås. Vi var i stan. Mm. Välkomna till Villingsberg. En liten fricampingspot som vi har hittat. Eller har hittat, det har vi inte hittat. Vi har fått den av tips av kunder och vänner. Och här står vi lite fint. Precis in till en liten kärn tror jag. Jag tror inte det är sjö. Fråga mig inte vad skillnaden är för jag har inte en aning faktiskt. Men det är blött i de båda två. Och en liten grillstuga. Och det är en riktigt stor plats det här är. Vi har varit här på sensommaren en gång faktiskt också och då är det bystfullt faktiskt kan det vara här med de här kärnarna och som ni ser jättestort utrymme för att komma hit och campa på här det. Och det man gör i huvudsak när man kommer hit är ju att fiska naturligtvis, det är väl där det går ut på och det ligger fantastiskt vackert in till de här små kärnarna. Vi fortsätter med det då, soligt är det också, gött som fasen. Som sagt, vi lämnade Micke och Patrik i Karlstad för de skulle iväg på lite andra äventyr av annan sort. Och så vi sa det att från början skulle vi åka till Kristinehamn egentligen, men vi sa det så fint väder så det vore väl gött att åka ner och frikampa lite. Så att, kolla. Nice va? Så att här ska vi spendera natten tänkte vi. Det här blir bra. Nu tar vi elda lite sen också misstänka och grilla lite mat ska vi göra. Och städa lite, som vanligt. Finns soptunnor och grejer precis. Ja, borta vid huset finns det soptunnor. Så det är väl märkligt. Och det finns även soptunnor där borta gör det. Så det märker man inte kan plocka undan skiten efter sig. Lortgrisar. Kolla. Ingen riktig sjöutsikt här. Men vi hade kunnat stå där borta. Men då får man stå i skuggan. Och det hade vi ingen lust att göra. Så att då skiter vi där. Sjöutsikt. Vi kan flytta stolarna och ha sjöutsikt i så fall. Nej, vi tar och tar fram lite möbler hörni. Så. Skål och pumpkin och välkommen till skogen. Skogen och flygkampen. Får du in? Komma fram till Billingsbergsön var det riktigt gott faktiskt. Ja, men jag tror att det var lite smart att vi valde bort ställplats. Okej. Okay. Det kändes lite skönt. Ja, lite här i natt och lite skönt lugnt. Just det. Kanske kommer en björnjärn. Inte han kommer en björnjärn. Ja, nu ska vi se. Nej, en dojan. Mhm, okej. Sen är det hummus och så är det osten och lite grunt. Så jag tog ut salongen till dig. Ja, okej. Okay. Let it burn.
söndag morgon på er, hörni. Och vi har sovit gött och stillsamt här i Villingsberg har vi gjort. Och det har varit lite oväsen här på natten. Det är nämligen så att sjön här bakom har hållit på och sjungit för oss. Sjungit. Ja, ni vet hur det är. Isen håller på och låter och härjar har sig. Och i början när vi stod och skulle grilla igår kväll så hörde jag det här. Och man bara, oh, vad var det här för någonting? Sen kom man på vad det är för något. Men ja, oh, främt. Det är magiskt vackert och en stjärnklar himmel hade vi också. Så att, ja, oh, gött mos. Nu ska vi ta och göra lite frukost hörni mina vänner och morgonskolan som vanligt. Har ni sett vilket väder, va? Söndag. Mm. Men stekt ägg på grillen till frukost. Det låter gott. Vi tar och sätter fart med det. Och står inte här och snackar massa mambo jambo hörni. Gubbstönet! Ja! The sweetest red sheep I'd ever seen. You stand beside me in every dream. Angel goddess, you cover them all. Say, what can I do to get you to fall? For someone like me. Söndag, och då vet vi alla vad det betyder tyvärr, att det är dags att packa ihop och bege sig hemåt igen. Och vi har haft en fantastisk härlig helg faktiskt med en massa gött att dricka och gött att äta och lite mys här i skogen som sagt var. Eller ja, skogen och skogen, men på parkeringsplatsen här vid Fiskesjön. Ett fint ställe, så ni undrar säkert vart vi är någonstans. Så jag gör så här att det är inte hemligt på något som helst vis. Så vi tar och lägger en liten länk här nere. Lägger vi en liten ja, sån här koordinationsgösta som ni vet vad jag menar. För det här stället finns inte med på Park for Night och ni som kommer hit sprider inte ut allt för mycket för vi vill ju behålla det här stället som det är och att vi får fortsätta stå här naturligtvis. Det är väl Sveaskog som äger det här stället och på klassiskt Sveaskogsmaner så måste man lösa ett fiskekort egentligen för att stå här. Men jag tror inte att man behöver göra det så här års faktiskt, men det är nog under sommarhalvåret. Och det är framförallt för att det är inte ett campingställe här egentligen utan det är ett fiskeställe. Och man har en camping nere i, jag tror Villingsberg centrum om man nu kan kalla det för det, men själva byn. Så finns det en camping som ligger fantastiskt fint in till sjön där, Göran. Hur som helst hörni, tusen tack för att ni har tittat. Glöm inte bort att göra allting där härliga YouTube-grejerna som man ska göra. Tyckte ni inte om den här videon så jag vet, tryck två gånger på tummen ner vet jag. Så är jag riktigt säker på att ni inte gillar det. Men hur som helst, ha en trevlig vecka så ses vi på ett annat ställe vid en annan tid. Och tusen tack för att ni har tittat. Ciao!